Vi gör så här nu, det blir lite annorlunda idag. Vi kör bara den här cirkeln och den cirkeln. På olika sätt, den är med. Vi börjar ett varv runt hela den här cirkeln. Och sen ett varv runt hela den, så syns vi nästa. Vita, kör! Nu skotar vi runt. Alla vet skota. Jobba ni sen, bara tryck hela. Försöker vi ligga i höftöppning hela Hem. Utsikt baklänges. Kom igen. Jag hoppar nästa vändan. Vi tar två stycken killar vid varje station. Jag skickar ut er. Alla kommer få köra nu. Resterande lilla match. Och sen så kommer de andra tillbaka. Vi försöker få lite snör på er. Jag vet inte vad kommer du också. Jag skickar runt er. En, två. Längst ner till hörnan där. Jag kommer inte ta på min kraft.
mina favorithästar. Att blomman. Blomman utan puff. Kom ihåg hur ni gör den. Ja. Då åker ni ut här. Vi får starta här. Starta här. Kom in signal. Kalle heter inte Kasper. Nej, jag Alexander. Vem ska börja av er? Alex. Alexander med Myrentorp? Ja, han... Nu är vi så här. Jag vet inte om du hör signalen, men jag kommer att säga till ändå. Är du med? Syns att det är fel. Klara, färdiga, kör! Jag sa ingenting. Du kommer inte ihåg det där. Säg, klar, färdiga. Likadant. Du fick så 300 i efter. 3,8. Åh, det där var ju prick. Så vad ska vi göra nu då? Nu ska ni åka till, då gör ni så här. Då åker ni bort till platsen. Tillbaka till David. Jag börjar inne. Jag vill börja inne. Alltså du, det var ju svinlätt. Blomman. Alltså du fick typ... Du fick också typ någonting med 300 eller 300. Jag vet inte. Jag var nära. Fan! Aha! Jag avlastar också. 3 mot 3. Du kör först. Ni ställer er där killar i tysta och ta still. Thank you.
Dannemar va? Mm. Nej. Nej, åk upp dit då. Hallå! Ska inte... Du har kört alla, vad har du kört? Vi har kört de två. Ja. Då ska vi ställa dig på kö här. Då ordnar vi det. Ja. Då har du tid nu då. Ställ dig här. Du kan ställa dig bakom mig. Här. Det är roligt att göra ett test. Du är bara på tid, ja. Klara, färdiga, kör! 1 2 3 4 5 7 Ja. Alex, nu är det din. Du går ner där i hörnet, det har inte du klart va? Nu då Alex? Ja, lägg pucken här. Tre. Fyra. Fem. Sju. Bra. Vänta, jag måste se vilket varv jag ska köra. Nu går du dit. Var du redo? Vänta. Okej, nu. Det är du igen nu, Alex. Jag har allt gjort. Vi ska vara rena. Nej. Hörrni, vet ni hur ni ska åka här? Nej, eller? Hela tiden blicken framåt. Tiden blicken framåt. Baklänges, baklänges. Bra. Snyggt Alex. 28 sekunder. Bra jobbat. Nu är det siktigt. Men säg klara färdiga, kör. Ja, jag ska. Vilka är klara här? Alex. Ställer det Sarri som är klara. Men siktigt, jag kan inte säga. Därför att den börjar liksom, jag kan inte hinna. Jag tror det är bra. Kom.
var ju skitdåligt. Gick det bra? Nej. Ska du vara med oss här nu, sa han. Jaha, nu måste jag... Finns det luft för igen då? Ja. Nu kör vi vita. Kan ni ställa upp er framför oss så vi ser det? Ställ upp er där! Men det blir väl två stycken över dit som inte har varit där. Då tar vi svart, bort och Charlie, bort. Hey!
fattar du väl ändå. Han skulle ha passat på oss. Vilka två har varit inte han gjort? Här! William! Jadan Kasper! Jadan Kasper! Fröten! Kasper! Byte! Det är någon måste gå in. Flygare byter! Det var två stycken nu. Kämpa!
hockey. Thank you.
positionerna för helt plan. Kom killar. Hörrni, vi har ett test till som vi faktiskt hinner köra. Och det är helvarv runt hela plan. Men då är det viktigt, då kommer vi plocka ut kanske två eller tre killar i taget. Medan de andra håller på med två stycken små matcher i mittzon. Då är det viktigt om pucken åker ut. Nu ser vi delar av här med däck. Här är en zon och här blir en zon. Om pucken åker ut, det är klart att vi får hämta pucken. Lyssnar alla nu? Ja. Jasper, stå inte och gäspa och titta åt ett annat håll då. Då måste vi hålla koll på så att det inte kommer en kille i 180 efter sargen så du kommer åka ihop med. Är ni med? Vi får absolut hämta pucken, vi måste hålla koll på det. Okej? Okay. Ni får 20 sekunder på att dricka, sen syns vi i mittcirkeln. Först i mittcirkeln.
däck till. Bra. Alla kommer ihåg vad jag sa. Ja. Vad är matchcoacherna? Henning och Danne Lindqvist. Jag kommer plocka tre i taget. Och köra en hel varvstest. Ja. Vi behöver en match här på den här. Göra mål och skjuta på däcket. Det jag har sagt till grabbarna nu, om pucken åker ut måste man hålla koll. Man får åka och hämta den. Men nu kör vi ju tester och delar. Måste vi hålla koll på varandra här. Grabbar, klarar ni det? Ja, lätt, eller hur? Ja. Ledaren är med och puttar in också. Men om ja, ni får vara med. Cross-checking. Vi tar tre stycken i taget. Så är det här viktigt. Jag kör vita svarta då. Eller här. Vita svarta, vita svarta. Så nu får ni inte vara där utanför, okej? Okay? Jag vet inte vad du ska göra. Vad är det? Gröna blåa på andra sidan, bäckerna. Inte nära sargen. Man ska bara skjuta på däcket. Bra. Så kör vi så här. Vi kör två mot två. Två mot två. Och man måste nudda däckerna. Med pucken. Då är det mål. Och försök att hålla puckarna här så att ni inte skjuter ut dem mot sargerna. Är ni med? Bra. Två mot två. Två mot två! Ja, men... Var ska vi göra mål där? Ja. Vita gör mål där. Svarta gör mål där. Kör in en puck då! Ja! Svarta på andra sidan. Ska du köra eller? Så håll dig in! Smiss!
Jävla mål. Thank you.
Theo, men då så körde Theo in honom. Och då ville jag möta Max, men då så kunde jag inte möta Max. Nej, hela så vi delar upp lite. Vi kör vita och gröna där. Och svarta och blåa där. Passa på att drift! Jag går in. Jabbe, vi har en kvar. En kvar, hela tiden. Öppna den först! Hallå! Vad är det?
fint. Ni kan bara nudda sig. Ska vi börja spela pucken eller? Ska vi åka en jävla konståkning? Kan ju skita och köra helt plan om vi bara ska ha pucken och åka hela jävla plan. Eller? Vad tycker ni? Vad tycker ni? Ja! Vadå ja? Tycker att vi ska spela pucken? Ja. Okej. Okay. Snacka ihop då då. Om man får pucken där nere, då kan man bara passa upp i sargen, för då blir man typ fri. Mm. Det är jag som ska ta. Jag ska. Jag först. Ja, men jag håller handen här. Sluta. Vänta! Ja, vi vet. Nej, ja, det är jag! Ja, men Bridget! Ni vet att ni inte måste köra ända hit. In med er nu.
skit i. Bra, Louis! Kom igen, Louis! Kom igen nu, Louis! Tryck ner dem! Passningar i alla fall, snygga passningar killar, eller hur? Vi vinner de passningar i alla fall. De passar inte, de bara får stål upp och skjuta. Vilka då? De. Det andra laget? Mm. Vi vinner när de passar med, tror jag. Kom igen. Hörrni, ni måste passa! Full fart! Järnet. Det spelar ingen roll hur besviken man är. För fördelen är ju att våra egna spelare kommer in tidigt. Vi måste jobba lika hårt som om vi vill göra mål. Ska vi in i. Hålla sargen. Okej? Det är A och O. Jätteviktigt.
går inte.